vinner minuten då i matchen och det står 1-1. Isabella har gjort ett och sen Hundvåg heter de från Norge. Som också vunnit sina två matcher på, i kuppen här då. Och de har någon form av bjällror här. Hundvåg står som statyer. Två, två. Då ska vi se. Då har vi Hundvåg i anfall då. Nära kontering och slarvet avslut från norskorna. Och Sorunda boll. Hammarby-sången. Ja! Och då har vi 3-3 då efter 4 minuter. Spännande inledning, jämn inledning. Bra spel från båda lag. Pass på, kontering. Jossa var långt ute, det hade passat bra med en lobb där, men det såg inte norskorna.
Nu har vi fyran inne. Efter 6 minuter så har vi alltså 4-3 till Solunda. Väldigt fint framspel av Vilma. Tyvärr över. Håll i. Oj. Fin räddning av Jossan. Slut utanför från kanten och Sorena boll. Kom igen nu då, kontring, snabb kontring. Härligt. Och vi 4-4 och efter 8 minuter. Och en felaktig. Kom igen nu. Vi 5-4 till Hundvåg då, som har gjort ett litet ryck med 2 snabba. Och upp med huvudan nu då, Sorunda. Och Hundvåg får 2 minuter och straff. Bra Vilma. Ja, får vi vila lite. Jag vill inte ha det. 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 Jag vill inte ha det.
Ja, det var trassel med klockan. Det är 25 sekunder ska gå. Vacker straff. Som Frida som har 5-5 då. Mycket bra. Genomläs. Och så springer Tilda in på planen då, då som gör sina inhopp här efter återkomsten. Ska vi göra ett avslut förmodligen här på kanten. Där ja, kommer hon. Jajamän! Mycket vackert. Hörna. Ja, offensiv foul och Sorena boll. Härligt. Vi ser ett avslut på Tilda igen, kanske då på kanten. Alltså kanten! Avslut av Isabelle istället. Fantastiskt, 6-5. Ordningen återställd, ledning 6-5. 12 minuter. Ett mål till, va? Mycket bra hemjobb och bra fint av Erika. Ja, då har vi Ida in. Bort och se. Och åter utjämnat då 7-7 då efter 14 minuter utav matchen. Och det är trött Sorena gäng nu då som kommer förmodligen ta timeout snart. Förhoppningsvis sätter vi sista här då. Ja.
timeouten då efter 15 minuter och 7-7. Bra jobb, Sorona. Måste vi få igång skyttet? Då är vi igång igen då. De kör om 10 sista minuterna på första halvlek. 7-7. Jobba, jobba! Jajamän! Kom det! Perfekt! Och det är Frida som kliver fram med stor pondus och kraft. Försvarsarbete. Och porten gör bort sig. Eller hundevåg. Men jag var, jag var. Jag var, jag var. Ja, kom nu mål. Stopp med det, det tar sin stopp det! Ja, där hade vi tur och behåller ledningen med 8-7 då då. Missförstånd i frikastet. Det var 4 steg, trippande och röd boll. Jobba, jobba! Ja, det var
konstigt att de blåste av där. Passning av Ida fram till Isabel. Mycket vackert mål från Hunden. Hundemål. Och vi har då 9-8 till Storunda efter 19 minuter. Smart av Isabel att lägga sig där. Dra på sig 2 minuter. Och går vi till där inne igen. Och då får vi avslut på högerkanten. Förmodligen här då. Jag jobbar. Där kommer den, ja. Ja, vad synd. God tid. Aj. Bra, Jossan. Och då har vi timeout då. Det var ju våran bar. Domarfel. Det var så Sorunda som ägde bollen och det var Hundvåg som fick timeouten, och det är fel. Man får bara ta timeout alltså när man har bollen, äger bollen. Kom igen nu, försvaret! Jobba! Och det fick även ledaren i Hundvågen varning. Och vi har då 9-8 och det drar ut på tiden. Vi får lite extra vila, så det är inget fel i det. Så kan det gå. Säkert lite kompensation där. Och vi har 20 minuter spelat på första då. Och
Vi har dragit ner tempot rejält i matchen. Ett snabbt avslut av Hundvåg gör att de skjuter utanför. Svensk boll. Där kommer kanten och Tilda drämmer in. Vackert 10-8. Och 3 minuter kvar av första halvlek. Oj, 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 oj. De står som statyer, de norska jäntorna. 11-9. Minuter och straff. Bra jobb, Belle! Det är exakt 2 minuter kvar utav första då. Och Frida åter säker straffskytt så här långt. Oj, mellan benen. Det var tur. Eller var det skicklighet? Hon siktar förmodligen med. Frida gör alltså 12-9. Kom an, nu mål! Kom an! Stolpe ut utav Hundvåg. Och det innebär då att vi med en man mer får spela ett anfall och snitsa ut bollen där kanske då med Tilda på kanten som byts in nu då. Väntar in Tilda där, kommer hon, så får vi förmodligen kantstopp igen. Passa kant! Först var det en fot på Hundvåg som domaren inte tog utan tog fot nummer 2 på Sorunda, tyvärr. Sekunder kvar. Oj! Oj!
halvlek slut och vi har 12-9 i en rafflande kamp. Bra handboll. Vad säger du, Tjejken? Tjejken, första halvlek här. Har vi... Vad tycker du? Tycker det ser bra ut. De är lite slarviga avslut i tekniska fel. Men Solunda spelar stabilt som vanligt. Bra målvaktsspel, bra anfallsspel. Kommer Solunda vinna? Det tror jag. Självklart kommer de göra det. Ja, det är bra. Han har inte släppt det än. Han får komma förbi. Vad filmar du? Bränner. Ja, det är tufft. Vill inte du filma tjejerna någon gång? Oj, jäklar! Oj! Jag filmar en filmar om dagen. Nej då. Ja. Det är ju så för det. Ja, det måste vara. Va? Ja. Jag är också pussig. Vad gör du? Vad gör du? Ja, när jag leker kiropraktor. Hur går det? Släpper det? Cornelia, du får trycka till, du vet precis. Jag vågar inte ta in. Ja, vad ska man använda Hur är det med Hundvåg? Vad ligger ni i Sverige, i Norge, i serien?
Han åker nu på nyfiken. Hur har det gått? Hur har gått för i fjol? Han kom på trejeplats i Rogaland. Men börjar vi igen! Sörväst, ni ligger uppe. I sörväst? Nej. Okej. Okay. Det är det bästa norska laget som är här just nu. Hundevåg. Ja, jag har det. Vad sa du? Igår sa han att... Och igår? Ja. Det är så... Är det inte det? Det är hundvåg. Det är hundvågen. Det var så att igår sa han att det var en hundvåg. Det var en hundvåg. Ja, det är det. Ja, det är det. Jag sa jag det så de sitter och spionerar. Ja. Ja, vi har en olympisk mästerbolag. Ja. Vart är det jag har olympisk mästerbolag? Jaha, de här. Det är bra fysbolag. Trine Hattestad. Men jag har också vunnit! Ja, vad kul. Ja, jättekul. Det är bra handboll. Ja, nu var ni ihop. Den sitter ihop. Ja, det var det faktiskt. Ett, två, tre! Stora tackar, alla möjligheter! Woho! Då kör vi igång igen då. Och jag just pratade med Hundvåg. De är en av de tre främsta lagen då i Norge. Men håller Oppegård som det högst rankade just för tillfället. Som dessutom har Trine Hattestad som tränare, en gammal olympisk guldmedaljörisk nu från Norge. Härligt försvar. In i matchen med första räddningen och Erika slänger sig efter bollen och fångar in den och det är rött storunda anfall då. Men jobba, jobba! Aj, aj, aj. Ja! Och där går vi bort oss. Helt. Och ställningen då 12-10. Kom igen nu! Det är Ida som avtar avslutet. Tyvärr fångar målvakten in bollen. Ja! Två snabba direkt här då i andra. Och ställningen är då 12-11. Midlet! Nu slarvar vi bort.
fantastisk räddning av Emily. Och det är kvitterat då efter 3 minuter. 3 tunga minuter i starten då av andra halvlek för Sjurunda. Ingen mål utan... Det har gått bort oss. Oj, oj, oj. 2 minuter och 13-12 mot Sjurunda efter målet av Isabel. Mycket bra jobbat, tjejer! Jag vet inte vad de hittar på för någonting här nu då. Norskorna. De snackar ihop sig om någon. Ja, då får vi ett anfall då med en man mer och Tilda ute på kanten. Förmodat avslut där ute då. Där ja. Och vi är fortfarande en man mer. Kör här ett par minuter och lyckas alltså inte med det här överläget få in något mål utan det är 13-13. Nej, kom igen, Sjurunda! Kom igen, kämpa igen! Nu har vi! Ja!
Då har vi Tilda inne på 9 meter. Så den gamla uppställningen. På returen och sätter 14 lika. Försvar. Och det är trötta Storunda spelare och Jossan är inne och avlastar. Det var 2 minuter direkt och straffkast. Och Frida som har varit så säker. Vi får se om hon fortsätter den vägen. Som gärna vill ta sina 3 steg innan av pass. Tjejer, det kommer! Och tyvärr i stånd. Mm. 14-14 och 10 minuter spelat utav andra. Kvarten kvar. En norsk straff. Och då är vi 15-14 till Norge. På sig en 2-minutrare på det andra laget. Förslag mot ansikte. Jobba!
Härligt jobb av Jossan. Som går in och tar ansvaret och gör 15 lika. Vi har 15-15 i den här mycket jämna, spännande, fina handbollsmatchen. Väldigt välspelat från båda lag. Det här var 16-15 då till Hundvåg. Vackert, 16-16. Kämpat i försvaret av Erika. Ja, det var vi inte med på returen tyvärr. Utan lockorna som gör det 17-16. Det är bra, jag menar. Ett lite tur i försvaret. Försvaret får det på foten och det är fortsatt sådana boll. Stenhårt skott i utsidan på stolpen. Har vi tur. Vi tar time out. Mm.
gjort ett så bra drag. Ja. Det är ju hej. Vi ska ta en film då. Ja. Ja, har du det? 5, 6. Ja, vad säger ni hundvåg? Vilka vinner? Hundvåg! Hej! Det går som bra motstånd. Ja, hundvåg tror på seger, det gör ju vi också givetvis. 8 minuter kvar, en spännande period nu då. Och vi villar ut våra spelare. Kom in hundvåg, jobba! Isabelle fintar bort hundvåg som tjuvstartar vid handfallet efter det här då. 17-17. Fortsätter vi tjejer! Täpp igen! Jag håller bägge varje domar. 17-17, vilken match. Vilken spännande handbollsmatch. Fin handboll. Mål också. Har du ett mål till sekretariatet? Det här är härligt! Ja, straff. Yeah!
vi 5-5 då. Isabel vinklar in 19-19 med 5 minuter kvar att spela. Mycket bra, Issa! Då är mitt i. Vi har alltså 19-19, 4,5 minuter kvar att spela. Slänger vi bort bollen tyvärr och försätter då Hundvåg i en delikat situation, det vill säga spela 6-5 några minuter, några sekunder här då. Försöka få ett fri. Och det gör Hundvåg även då 21-19, det vill säga 2 mål förväxt med 3 minuter kvar att spela. Behålla bollen, knuff i rygg på Erika. Och vi måste sätta den här nu. Den. Vi har en jättestor tur där. Stolpe ut och det är Soruna boll. Aj, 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 vad gör de? Yeah!
slår Sorunda med 21-19 i en mycket fin match. Och Sorunda gör en jättefin match med ett förhållandevis på tunna laguppställningen vad vi normalt brukar ha. Kämpa fint, jäntor!